Den här videon handlar om 7 stycken tecken på att du just nu går igenom ett andligt uppvaknande. Häng med! Nummer 1. Du upplever att du har fått en mycket starkare intuition. Kanske inte riktigt så där, men du börjar kunna känna på dig saker när det ska hända. Du börjar förstå hur folk mår utan att de säger någonting. Du börjar bli mer medveten om dig själv och hur du mår. Du börjar kunna få smått kontakt med andevärlden. När du går igenom ett andligt uppvaknande så höjs din vibration och därmed så ökar också din intuition. Det är därför du har fått den här ökade känslan. Du har fått starkare tentakler. Nummer 2. Drömmar. Kevin, kan du ta bort den texten jag fick på näsan nu bara? Tack. Roll sound. Rolling. Sound production take 2. Drömmar. Du upplever mycket starkare drömmar i nutid. Det känns ibland som att du lever dina drömmar. Det känns som att du hamnar i en annan värld och ibland kan du nästan påverka dina drömmar själv. Det är vanligt att anhöriga träder igenom i dina drömmar och börjar kommunicera med dig där. Du börjar komma ihåg dina drömmar och kan få mycket mer sanndrömmar. I och med att du har ökat din energi, vibration, så blir du mer medveten om vibrationen där drömmarna är. Alltså mycket, mycket högre än ditt medvetna sinne. Du börjar öka i frekvens. Du börjar öka i din vibration på den nivån. Nummer 3. Du upplever att du har lagt om dina värderingar lite grann. Du börjar värdera annorlunda än vad du har gjort tidigare. Saker som materialistiska ting intresserar inte dig längre. Utan du känner en starkare dragningskraft till relationer, till kärlek, till sinnet, till hur du mår. Saker som du tidigare har tyckt varit roligt är inte lika roligt längre. Just för att dina intressen, dina värderingar börjar i och med det här uppvaknandet att förändras. Du börjar prioritera andra saker som är viktiga för dig. Nummer 4. Ensamhet. Det är väldigt vanligt under ett andligt uppvaknande att man upplever ensamhet. Just för att dina gamla värderingar har förändrats. De här värderingarna är ofta kopplade till dina gamla relationer. Och därför så dras du sakta ifrån dessa relationer. Därför kan en ensamhet uppenbara sig inom dig. Men jag vill också säga det att nya relationer kommer att bildas kopplat till dina nyfunna intressen. Det här är en tillfällig period vill jag säga. Du kommer att finna nya relationer som verkligen är menat för dig. Nummer 5. Du upplever mycket mer synkronicitet i livet. Vad är synkronicitet? Jo, det är när saker och ting synkar i ditt liv. Här använder universum väldigt mycket repetitioner för att visa dig att du är på rätt väg. Det är supervanligt att man ser upprepade nummer, till exempel som 11:11 på klockan eller 22:22. Det är också vanligt att man ser till exempel hjärtan lite överallt. Du kan se egentligen vad som helst. Det jag menar är att det upprepar sig hela tiden. Det här är universums sätt att säga att du är på rätt väg. Det här är menat för dig och vi stöttar dig. Vi står bakom dig hela vägen. Nummer 6. Psykisk ohälsa. Det här är också mycket, mycket vanligt. Precis som jag beskrev tidigare med ensamhet. Det här är starkt kopplat till det här. Jag själv gick igenom väldigt tung depression kopplat till det här. Anledningen till att det här sker, det är för att du är nere i din inre ryggsäck och grottar. Saker och ting som du tidigare har lagt i den här ryggsäcken för att du inte vill ta tag i, öppnar du nu upp. Du börjar titta på det, du börjar känna på det. Det är därför du kan uppleva den här tunga energin som kommer återigen. För det här är saker som har hänt i ditt förflutna som du just nu bearbetar.
Här vill jag säga att om du upplever det här väldigt, väldigt tufft, vilket det kan vara, vilket det är väldigt vanligt att det är, sök hjälp. Sträck ut en hand, be om hjälp. Jag lovar dig, hjälpen finns där ute och du kommer må så mycket bättre om du får stöttning på vägen. Jag gjorde det, jag tog mig igenom det. Du kan det också. Det här tunga, mörka, långa, läskiga klona, det kommer att försvinna till slut. Det gäller bara att du tar dig vidare till slutet utav den här mörka, jobbiga resan. Nummer 7. Du känner en stark dragning till djurriket och till naturen. Djuren har inte det här egot som vi människor har. Djuren är starkt kopplade till själen. De följer mycket flödet. Vilket du också börjar göra nu eftersom att du börjar surfa lite grann på det universala flödet. Därför känner du en stark dragning till just djuren. För ni är lite grann på samma frekvens. Ni är på den här universala frekvensen där det bara finns kärlek. Naturen har en väldigt jordande energi. Anledningen till att du dras till naturen, det är för att du behöver naturen just nu. Eftersom att du just nu är väldigt mycket på pluspolen, så behöver du också minuspolen för att fungera. Plus behöver minus. Yin och yang. Så här. Därför så dras du mycket mer till naturen och djurriket. Just för att du känner dig trygg och du mår bra med det.